sax, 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 sax. Koka upp, koka upp, koka upp, koka upp. Hitta, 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 hitta. Tacka, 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 tacka. Göra, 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 göra. Bild, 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 bild. Björn, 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 björn. Anlända, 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 anlända. Hata, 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 hata. Anka, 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 anka. Sax, sax. Koka upp, koka upp. Hitta, hitta. Tacka, tacka. Göra, göra. Bild, bild. Björn, björn. Anlända, anlända. Hata, hata. Anka, anka. Delfin, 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 delfin. Skicka, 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 skicka. Vegetabiliska, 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 vegetabiliska. Fisk, fisk, fisk,
Fisk. Färsk. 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 Hacka. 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 Lyssna. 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 Vänta. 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 Fröken. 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 Fotboll. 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 Delfin. Delfin. Skicka. Skicka. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Fisk. Fisk. Färsk. Färsk. Hacka. Hacka. Lyssna. Lyssna. Vänta. Vänta. Fröken. Fröken. Fotboll. Fotboll. Torr. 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 Plocka. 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 Smutsig. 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 Mygga. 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 Mun. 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 Läsa. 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 Kvinna. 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 Arm. Arm.
arm arm flyga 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 håll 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 torr torr plocka plocka smutsig smutsig mygga mygga mun mun läsa läsa kvinna kvinna arm arm flyga flyga håll håll rädsla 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 kärlek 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 förstå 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 resten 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 fattig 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 se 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 hungrig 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 söt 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 skriva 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 mynt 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 rädsla rädsla kärlek kärlek förstå
Förstå. Resten. Resten. Fattig. Fattig. Se. Se. Hungrig. Hungrig. Söt. Söt. Skriva. Skriva. Mynt. Mynt. Falla. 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 Frukost. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Hatt. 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 Lilla. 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 Fråga. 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 Prova. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Baka. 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 Ny. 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 Falla. Falla. Frukost. Frukost. Lära sig. Lära sig. Hatt. Hatt. Lilla. Lilla. Fråga. Fråga. Prova. Prova. Tvärs över. Tvärs över. Baka. Baka. Ny. Ny.
Sätta. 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 Tallrik. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Tärningar. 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 Passera. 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 Farfar. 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 Vild. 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 Mot. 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 Elefant. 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 Hoppas. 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 Sätta. Sätta. Tallrik. Tallrik. Ring upp. Ring upp. Tärningar. Tärningar. Passera. Passera. Farfar. Farfar. Vild. Vild. Mot. Mot. Elefant. Elefant. Hoppas. Hoppas. Gruta. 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 Schema. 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 Klocka. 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 Gå. Gå. Gå.
gå, byxor, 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 låna, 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 kanin, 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 ägg, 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 läsa, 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 axel, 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 gruta, gruta, schema, schema, klocka, klocka, gå, gå, byxor, byxor, låna, låna, kanin, kanin, ägg, ägg, läsa, läsa, axel, axel, runt, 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 tror, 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 skrivbord, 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 steg, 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 tryck, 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 peppar, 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 steka, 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 stövlar, stövlar,
Stövlar. Stövlar. Innan. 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 Sköldpadda. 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 Runt. Runt. Tror. Tror. Skrivbord. Skrivbord. Steg. Steg. Tryck. Tryck. Peppar. Peppar. Steka. Steka. Stövlar. Stövlar. Innan. Innan. Sköldpadda. Sköldpadda. Polis. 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 Brun. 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 Par. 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 Tvätta. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Galen. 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 Fabrik. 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 Brandman. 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 Fjäril. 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 Billig. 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 Polis. Polis. Brun. Brun. Par.
par tvätta tvätta ha kvar ha kvar galen galen fabrik fabrik brandman brandman fjäril fjäril billig billig sjunga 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 sur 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 anteckningsbok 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 förmögenhet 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 enorm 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 hög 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 ner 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 betala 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 kolla på kolla på kolla på kolla på golv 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 sjunga sjunga sur sur anteckningsbok anteckningsbok förmögenhet förmögenhet enorm enorm hög hög ner ner betala betala kolla på kolla på golv golv
Sväng. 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 Leende. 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 Kall. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Smörgås. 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 Tandläkare. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Äpple. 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 Rena. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Sväng. Sväng. Leende. Leende. Kall. Kall. Stanna kvar. Stanna kvar. Smörgås. Smörgås. Tandläkare. Tandläkare. Tycka om. Tycka om. Äpple. Äpple. Rena. Rena. Ha sönder. Ha sönder. Dryck. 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 Tumme. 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 Gul. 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 Vita. Vita. Vita.
Vita. Rev. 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 Bro. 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 Seger. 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 Mänsklig. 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 Mormor. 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 Glädje. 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 Dryck. Dryck. Tumme. Tumme. Gul. Gul. Vita. Vita. Räv. Räv. Bro. Bro. Seger. Seger. Mänsklig. Mänsklig. Mormor. Mormor. Glädje. Glädje. Både. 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 Stå. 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 Ön. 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 Tå. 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 Häst. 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 Dra. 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 Bröst. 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 Skratt. Skratt.
Skratt. Skratt. Tå. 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 Hål. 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 Både. Både. Stå. Stå. Ön. Ön. Tå. Tå. Häst. Häst. Dra. Dra. Bröst. Bröst. Skratt. Skratt. Tå. Tå. Hål. Hål. Springa. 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 Blåsigt. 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 Mat. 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 Döda. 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 Kjol. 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 Sitta. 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 Arg. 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 Svår. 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 Simma. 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 Mus. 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 Springa. Springa. Blåsigt. Blåsigt. Mat.
mat döda döda kjol kjol sitta sitta arg arg svår svår simma simma mus mus besök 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 orm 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 fylla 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 groda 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 penna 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 dal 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 igen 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 fängelse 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 stor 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 växa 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 besök besök orm orm fylla fylla groda groda penna penna dal dal igen igen fängelse fängelse stor stor växa växa
Våt. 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 Chef. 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 Beröm. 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 Tillsammans. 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 Bakåt. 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 Fläsk. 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 Närvarande. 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 Dålig. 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 Hjälp. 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 Dansa. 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 Våt. Våt. Chef. Chef. Beröm. Beröm. Tillsammans. Tillsammans. Bakåt. Bakåt. Fläsk. Fläsk. Närvarande. Närvarande. Dålig. Dålig. Hjälp. Hjälp. Dansa. Dansa. Läkare. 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 Nötkött. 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 Bok. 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 Vän. Vän. Vän.
Vän. Ha. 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 Muskel. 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 Tand. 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 Gym. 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 Studerande. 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 Frånvarande. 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 Läkare. Läkare. Nötkött. Nötkött. Bok. Bok. Vän. Vän. Ha. Ha. Muskel. Muskel. Tand. Tand. Gym. Gym. Studerande. Studerande. Frånvarande. Frånvarande. Törstig. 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 Godis. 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 Snabb. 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 Ung. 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 Samla. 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 Botten. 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 Strumpor. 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 Lejon. Lejon.
Lejon. Lejon. Punkt. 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 Get. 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 Törstig. Törstig. Godis. Godis. Snabb. Snabb. Ung. Ung. Samla. Samla. Botten. Botten. Strumpor. Strumpor. Lejon. Lejon. Punkt. Punkt. Get. Get. Go. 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 Låg. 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 Häftigt. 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 Fot. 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 Skrika. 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 Göra. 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 Skjorta. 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 Leva. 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 Barberar. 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 Ursäkt. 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 Gå. Gå. Låg. Låg. Häftigt.
Häftigt. Fot. Fot. Skrika. Skrika. Göra. Göra. Skjorta. Skjorta. Leva. Leva. Barberar. Barberar. Ursäkt. Ursäkt. Tillbaka. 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 Mycket. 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 Rök. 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 Träffa. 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 Nu. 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 Får. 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 Skal. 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 Jobb. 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 Meddelande. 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 Näsa. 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 Tillbaka. Tillbaka. Mycket. Mycket. Rök. Rök. Träffa. Träffa. Nu. Nu. Får. Får. Skal. Skal. Jobb. Jobb. Meddelande. Meddelande. Näsa. Näsa.
Sylt. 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 Väder. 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 Stark. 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 Kyckling. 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 Resa. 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 Gammal. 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 Färg. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Kropp. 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 Öga. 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 Sylt. Sylt. Väder. Väder. Stark. Stark. Kyckling. Kyckling. Resa. Resa. Gammal. Gammal. Färg. Färg. Gifta sig. Gifta sig. Kropp. Kropp. Öga. Öga. Katt. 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 Borsta. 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 Stol. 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 Skära. Skära. Skära.
Skära. Skede. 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 Skog. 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 Knä. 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 Kök. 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 Lärare. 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 Bakom. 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 Katt. Katt. Borsta. Borsta. Stol. Stol. Skära. Skära. Skede. Skede. Skog. Skog. Knä. Knä. Kök. Kök. Lärare. Lärare. Bakom. Bakom. Cykel. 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 Sova. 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 Flytta. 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 Ljuv. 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 Trädgård. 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 Mode. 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 Växla. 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 Ful. Ful.
Ful. Ful. Stolthet. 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 Ben. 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 Cykel. Cykel. Sova. Sova. Flytta. Flytta. Ljuv. Ljuv. Trädgård. Trädgård. Modig. Modig. Växla. Växla. Ful. Ful. Stolthet. Stolthet. Ben. Ben. Behöver. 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 Bröd. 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 Lögn. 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 Volleyboll. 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 Klar. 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 Av. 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 Promenad. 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 Ringa. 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 Familj. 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 B. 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 Behöver. Behöver. Bröd. Bröd. Lögn.
Lögn. Volleyboll. Volleyboll. Klar. Klar. Av. Av. Promenad. Promenad. Ringa. Ringa. Familj. Familj. B. B. Armbåge. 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 Jaga. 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 Mor. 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 Gaffel. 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 Oroa. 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 Lätt. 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 Sluta. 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 Blåsa. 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 Slips. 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 Kust. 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 Armbåge. Armbåge. Jaga. Jaga. Mor. Mor. Gaffel. Gaffel. Oroa. Oroa. Lätt. Lätt. Sluta. Sluta. Blåsa. Blåsa. Slips. Slips. Kust. Kust.
Sol. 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 Lim. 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 Kläder. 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 Blod. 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 Älskling. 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 Måla. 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 Brorsan. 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 Prata. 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 Nacke. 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 Vilja. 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 Sol. Sol. Lim. Lim. Kläder. Kläder. Blod. Blod. Älskling. Älskling. Måla. Måla. Brorsan. Brorsan. Prata. Prata. Nacke. Nacke. Vilja. Vilja. Kniv. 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 Köpa. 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 Räkna. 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 Blå. Blå. Blå.
blå, bära, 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 mjölk, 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 små, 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 blomma, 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 post, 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 höger, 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 kniv, kniv, köpa, köpa, räkna, räkna, blå, blå, bära, bära, mjölk, mjölk, små, små, blomma, blomma, post, post, höger, höger, mage, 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 kontrollera, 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 dotter, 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 suddgummi, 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 sjuk, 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 äta, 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 tjock, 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 varm, varm,
Varm. Varm. Komma. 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 På. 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 Mage. Mage. Kontrollera. Kontrollera. Dotter. Dotter. Suddgummi. Suddgummi. Sjuk. Sjuk. Äta. Äta. Tjock. Tjock. Varm. Varm. Komma. Komma. På. På. Ansikte. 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 Ris. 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 Öra. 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 Myra. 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 Socker. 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 Spela. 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 Klassrum. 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 Kör. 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 Snabbt. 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 Lära. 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 Ansikte. Ansikte. Ris. Ris. Öra.
öra, myra, myra, socker, socker, spela, spela. Klassrum. Klassrum. Kör. Kör. Snabbt. Snabbt. Lära. Lära. Moster. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Drake. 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 Ledsen. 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 Hud. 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 Hoppa. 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 Bra. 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 Avsluta. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Djur. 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 Moster. Moster. Njut av. Njut av. Drake. Drake. Ledsen. Ledsen. Hud. Hud. Hoppa. Hoppa. Bra. Bra. Avsluta. Avsluta. Känna till. Känna till. Djur. Djur.
kort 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 förlåt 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 gris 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 ha på sig ha på sig ha på sig ha på sig hund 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 kontanter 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 sjuksköterska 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 fånga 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 middag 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 hård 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 kort kort förlåt förlåt gris gris ha på sig ha på sig hund hund kontanter kontanter sjuksköterska sjuksköterska fånga fånga middag middag hård hård tidigt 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 följ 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 dyr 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 efter efter efter
Efter. Måltid. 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 Dörr. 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 Hjälte. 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 Hemlighet. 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 Bra. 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 Tala. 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 Tidigt. Tidigt. Följ. Följ. Dyr. Dyr. Efter. Efter. Måltid. Måltid. Dörr. Dörr. Hjälte. Hjälte. Hemlighet. Hemlighet. Bra. Bra. Tala. Tala. Grön. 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 Examen. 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 Runda. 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 Sälja. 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 Ton. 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 Levande. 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 Lång. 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 Ge. Ge.
Ge. Ge. Väska. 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 Vakt. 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 Grön. Grön. Examen. Examen. Runda. Runda. Sälja. Sälja. Ton. Ton. Levande. Levande. Lång. Lång. Ge. Ge. Väska. Väska. Vakt. Vakt. Säga. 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 Dö. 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 Ut. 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 Dröm. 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 Baseball. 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 Inbjudan. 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 Vatten. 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 Bomba. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Rösta. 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 Säga. Säga. Dö. Dö. Ut.
ut dröm dröm baseball baseball inbjudan inbjudan vatten vatten bomba bomba skaffa sig skaffa sig rösta rösta lektion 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 svart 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 använda sig av använda sig av använda sig av använda sig av jacka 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 ensam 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 molning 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 studie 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 potatis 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 tun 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 lektion lektion svart svart använda sig av använda sig av jacka jacka kock kock ensam ensam molning molning studie studie potatis potatis tunn tunn
Minne. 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 Grå. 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 I. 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 Bära. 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 Farbror. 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 Äta. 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 Linjal. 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 Svag. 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 Långsam. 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 Gråta. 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 Minne. Minne. Grå. Grå. I. I. Bära. Bära. Farbror. Farbror. Äta. Äta. Linjal. Linjal. Svag. Svag. Långsam. Långsam. Gråta. Gråta.